Hello queens and kings of los interwebos. Hedlund här från oneman20voices.com. Linda Myron heter jag. Jag är så här, stirrar så mycket när jag ska titta in så jag håller på att bli vindögd. Vi är hos Prevent idag. Och ska hålla ett frukostseminarium på deras fredagsmässan. De har ju jättemysigt att äta frukost och sen de vet inte vad som väntar. Men snart sätter vi igång. Då får de upp och stå och så kör vi lite podcast. Vi har ett litet frukostseminarium på fredagsmässan. Att du behöver inte eka din gäst. Hej, jag heter Maria Bergqvist. Jag jobbar på Prevent som marknadskommunikatör. Och idag så har vi haft Hedlund och Myron här på, och de har föreläst om podcast. Och jag tycker det var väldigt inspirerande att höra att man kan använda det så, i så mycket olika forum. Som nyhetsbrev, podcastserie, finansiella rapporter, ja, allting. Det var jättekul att ha dem här. Ja, gud, just det. Man får en kamera på tjejerna. Jag börjar vänja mig vid det nu.